We're about to count it in. Are you ready, folks? Det var en väg som nu inte finns längre, tror jag. De har gjort om vägen efter USA. Från någon här som vet varifrån den gick och var till.
Chicago och Los Angeles. Jajamän. Vi kan hämta ut en brödrost. Nej, vi kan inte ha någon bröd. Nu ska vi spela en annan trevlig melodi som heter Harlem Nocturne.